Hej, det här är Team Bare Necessities. En Arcona 400 med helt kvinnlig besättning som gör sitt OF Offshore Race för tredje gången. Jag heter Pernilla Andrén och jag är skeppare på båten. Och jag heter Helena Belvén och jag är försegeltrim. Tove heter jag och jag är fördäckare. Anneli heter jag och jag är rorsman. Välkomna ombord!